Strålande! 5 plus. Hej allesammans och varmt välkomna tillbaka till Jakt är jakt. Vi är i Jämtland, har precis släppt hunden och vi ska gå som hundförare idag på en mark där det finns väldigt mycket älg. Det här är magiskt. Jag går idag tillsammans med dig, Micke, och det känns bra. Vi vet att du är rutinerad och du kan de här markerna som din egen bakficka, så det känns härligt. Vad kan vi förvänta oss? Vad är best case scenario nu? Det är att han söker ut 500-600 meter nu och får tag i ett djur som han får arbeta med ostört. Så att vi kan vänta in det och sen smyga oss på när vi tycker att det är dags. Här har vi honom, huvudpersonen, Fenix. Och det ska sägas att jag har jagat med Fenix en gång tidigare och det var förra året. Fenix är här en riktigt duktig hund. Så att alla förutsättningar finns. Det som är lovligt idag, det är hondjur. Ensamma då såklart. Kalvar fritt och tjurar. Men inte tjurar mellan 11 och 19 taggar. Så att de måste ha 10 eller 20 taggar för att få lov nu. Och nu är hunden på 350 meters avstånd. I rätt vind. Undrar vart den som har gjort det här är just nu. Vinden har svängt lite. Så att den riktning som vi går är inte riktigt optimal. Men hunden Fenix är smart så han har tagit en lång vända. Och så nu kommer han upp i vind. Snett emot oss här. Så att vi avvaktar och vi är över 1,5 kilometer ifrån hunden. Så vi bara står här och väntar och hoppas. Och på grannmarken så skjuter de. Det bara smäller hela tiden. Man får huka sig. Ja, nu har vi ett grannjaktlag som har en påskjuten älg som har gått in på vårat, så att deras hundförare ska komma och besöka oss. Vi får se på hans tracker vart den är, om vi kan hjälpa till att passa om. Så vi går ner och möter honom i vägen nu. Fenix har ståndskall och han får väl stå där och vänta tills vi är klara med det här. Så tar vi det sen helt enkelt. Ganska absurd sekvens. Vi står och pratar borta vid bilen och det kommer en stor älgtjur med skovlar och går över. Jag smyger bort här och kan inte skjuta den för den är någonstans mellan 10 och 20 taggar definitivt. Jag skulle tippa, ni såg ju säkert på filmen, men jag skulle tippa på att den var runt 16 taggar. Det där var mitt livsälg. Men regler är regler. Och man skjuter inte om man inte får. Det är mycket som händer. Som ni såg så hjälpte vi grannlagets hund loss som satt fast i ett staket. Och nu är det som sagt konstaterat att Fenix är efter den skadade älgen, den som grannlaget har skjutit på. Vi gör då såklart förflyttning av oss själva och kanske passkyttar, och så försöker vi så snabbt som möjligt kunna skjuta den skadade älgen. Så det har vänt så? Ja, en liten krumelur. Man kan ju hoppas att det kommer neråt. Hoppas att det kommer neråt här. 750 meter. Nu. Rakt däråt. Nu är det på väg rätt på oss. Ja.
Ja, det som hände här förut var att älgen sprang in på ytterligare en grannmark och det bestämdes att de skulle fortsätta eftersöket därifrån. Så vi är tillbaka på vår mark och kör en ny såt helt enkelt. Och den här gången ska jag gå som hundförare tillsammans med Chess, superduktig hund, och Lars. Så att det ska bli spännande. Vi väntar på att passkyttarna gör sig redo. De är klara om ett par minuter. Färska älgspår. 24 taggar. Har du varit ute och sökt? Ja. Nu kör vi. Ta dem då. Hunden är ute och söker. Och vi väntar för en grundregel är att man inte ska gå på så jävla mycket. För då är risken att man bara stöter älgen så fort det blir upptaget. Utan att man ska låta hunden söka ut själv. Och inte hålla på att lägga sig i hur kul det än är att gå i skog. Så vi bara sitter här och väntar och hunden är ute och söker. Var inga hemma? Nej, det var tokigt. Älgjakt är inte alltid så himla lätt. Vi har haft det lite tufft idag. Men det har varit jävligt trevligt. Vi har ju sett älg och nu ska vi dricka en pilsner. En lättöl naturligtvis. Surströmmingsmiddag, here we come. Vad fan är det där? Det är ju älgarna. Ja ni, på väg till jaktmiddagen här första kvällen så ser vi naturligtvis en 24-taggare och en till stor skovel och ko och dubbelkalv. Och det gör mig inte mindre sugen på morgondagens älgjakt. Jag kommer inte kunna sova natt. Alright, dag 2 och jag är på skrämmande gott humör. Det är otroligt vilken dag vi har. Det är underbart väder, fin vind, fint allt och mycket är redan 100 meter före mig på väg in i skogen så nu pinnar vi på. Det märktes ju igår när han inte orkade efter 3 mil. Han kände spik i morse när jag hämtade honom. Nu är han på väg tillbaka. Nu får ni passa upp. Hej Phoenix. Då har vi skjutit oss en jämtländsk älg. Och det känns bra. Phoenix, den fantastiska hunden som kom med älgjäveln förra året, kom med älg i år igen. Och vi fick chansen. Och det är klart att det känns väldigt bra. Det är kul. Det är kul när det funkar. Det är kul när någonting man försöker med går i lås. Ja, Micke.
då sitter vi här med en älg. Ja, fantastisk start på morgonen. Och vilken Fenix sökte ut grej. 700 meter, fick tag i den här, den fick lite vind av passkyttar, vände tillbaks mot oss. Ja. Vi ställde oss lite strategiskt och där kom han ner. Ja. Nej, men det är kul. Nu är det lite jobb och lite fix. Men sen så har vi en fortsatt jaktdag framför oss. Varsågod. Och om det är någon som undrar varför jag inte bara sköt ett skott på älgen, så var det att jag såg inte att den tecknade alls på första skottet. Och liksom, särskilt när man är bortbjuden så här, så vill man bara att det ska ligga, så att därför blev det uppföljningsskott. Okej, nu hörde vi älg igen på väg rakt mot oss. Men de fick vind av oss 140 meter ifrån oss och vände rakt bort. Men det var riktigt spännande. Vi ser kanske 70-80 meter. Så hade älgen sprungit bara 70 meter till, då hade jag sett den. Riktigt spännande. Jag älskar älgen. Okej, ganska intressant utveckling. Vi är nu ganska säkra på att det inte var älg som Fenix stökade med när det var så där nära oss, utan att det förmodligen var en björn. Vi såg spillning, så här springskit ifrån björn. Och så har det liksom buktat så här, precis som det gör med björn. Så att förmodligen var det en björn och den var bara 140 meter ifrån oss. Så det var så här i efterhand känns det väldigt spännande helt enkelt. Och synd att den inte kom fram så vi fick det på film, men så är det. Nu är det kaffe. Och sen nya tag. Nu small det. Och sen passkytt. Kul. Passkytten, där vi stod och drack kaffe alldeles nyss, sköt nu på kalven, så vi är på väg dit. Vi kommer att följa efter den en liten bit. Och är det så att det har gått för långt så går vi och hämtar Molle, för Fenix är ju borta med det här. Ja, då har vi blod efter älgkalven som passkytten sköt på här. Och vi stannar här. Vi har gått 30 meter bara, men vi stannar och hämtar en hund istället. Förhoppningsvis så ligger den ju bara här inne såklart, men better safe than sorry. Här har vi blod. Det är mörkt, så det ser inte ut att vara lungblod. Och ja, i övrigt är det svårt att säga så mycket, men här är en ganska rejäl spray, så att den är hårt träffad. Det är bra vind. Nu har Molle fått upp älgkalven. Vi förmodar att det är älgkalven och det är ståndskall här borta, så vi avvaktar lite och sen kommer jag och Hans här smyga in på ståndskallet. Nu kutade det igen. Får se om det blir stopp.
baksidan. Jag ser älgkalven, den lever. Jag skjuter inte. Nu är han klar. Ja, nu är det klart. Att det fick skjutas för Molle, det var otroligt viktigt för mig. Så stort tack! Ja, det är jag som ska tacka. Vi är bara här och kämpar på. Ja, då har allt löst sig. Jag och Hasse kom in på ståndskallet på den skadade älgen och vi kunde avfånga den till slut. Så det känns jättebra. Och det känns jättebra att Molle, unghunden, gjorde ett sånt fantastiskt jobb. Det är liksom nästa generations champions här. Och slutet gott, allting gott. Det är aldrig roligt med skadeskjutningar, men det är såklart väldigt roligt och skönt för passkytten och alla inblandade när det reder upp sig. Så det är vi glada över. Då är årets älgjakt slut för mig här uppe i Jämtland. Älgarna är färdighanterade i slakteriet och hundarna ligger och sover och jag ska åka hem emot Stockholm. Och det har varit underbara dagar här där vi har skjutit en tjur och en kviga och haft ståndskall och sett stora älgar och allt möjligt. Så att det har verkligen varit helt perfekt. Så stort tack igen till Målängs jaktlag och stort tack till alla er som tittar också. Vi ses igen nästa vecka.